I vissa områden av de nya så betalar vi lika mycket som för en bil. Och det tycker inte vi är rimligt på en sjättedel av ytan som vi tar mot en bil. Tidigare har parkeringsplatser avsedda för motorcyklar och klass 1-mopeder varit gratis i hela Sverige. Men de senaste åren har allt fler kommuner valt att införa parkeringsavgifter även för de här fordonen. I till exempel Malmö och Lund får de nu betala samma avgift som bilförare, medan man i Stockholm valt att reducera parkeringsavgiften. Vi gör det för att vi vill skapa en bättre framkomlighet i stan och skapa fler lediga platser där man kan ställa ifrån sig sin MC om man ska göra tillfälliga besök. Vi vill ju helst att man ställer både bilar och motorcyklar i garage eller på andra platser. Men Sveriges motorcyklister menar att kommunerna istället borde underlätta för dem och tänker därför inte ge upp. Det är bara att kämpa vidare och få en gång en dialog med politikerna, det är dit vi vill. För att hitta en nivå som är dräglig. För det är den inte idag.